Hedvig, vi ska gå till modisten och köpa en ny bomullshatt till dig idag. Säger mamma vid frukosten. Hedvig tappar grötskeden i tallriken. Modisten, det är ju hatt-tanten. i livet går hon dit. Um, jag behöver ingen ny hatt, jag kan ha min gamla. Säger hon. Men mamma säger att det behöver hon visst. Den gamla är så ful och del Och i morgon ska hon fara. Så när de äter frukost så ger de sig iväg. Motvilligt går Hedvig upp för trappan till modistens affär. Men det är ingen fara. Modisten står där med knappnålar i munnen och nickar så vänligt. Hon håller på att prova sommarhattar på en fru. Hedvig börjar gå runt och titta på alla hattar. Så länge hon har knappnålar i munnen kan hon ju inte skälla, tänker hon. och snegla på modisten. Hon har fått kunden som är före att bestämma sig för en ljus nu. och Så är det Hedvigs tur att komma fram. och Och sitta framför spegeln. Och modisten säger ingenting om någon brand. Jaha, en vit bomullshatt var det. Jaha, aha, då ska vi se. Hon provar lite olika storlekar på Hedvig. Det här undrar jag om det inte den blir lagom. Ja, den verkar bra. Den tar vi, säger Hedvigs mamma. De betalar och säger adjö och Hedvig hoppar lättad ut på gatan. Jaha, skulle du gå och köpa bokmärken nu eller hur var det? säger mamma. Hedvig nickar. I tre dagar har hon sparat en 25-öring men nu går det inte längre. Nej, nu måste hon köpa upp den. Två äldre damer står och väljer vykort när hon stiger in i bokhandeln. Det är tante. Det ser de på kuddarna. Ja, för De har alltid kuddar med handtag med sig när de går på sina stärkande promenader. Och hattarna! Äh, Hedvig måste fnissa. Aldrig har hon sett så tokiga hattar förr. Nu ska de ha kort på vilohemmet, men de verkar ha lite svårt att bestämma sig. Det finns inget kort taget från den andra sidan, säger hon med en stor valmo på hatten. Hon har förstås sitt fönster åt det hållet och nu ska hon skicka kort och skriva Här bor jag. Men det finns inget kort taget från den sidan. Man måste ju ta det från det, det hållet det gör sig bäst, säger expediten och går tillbaka till den andra foten igen. Till slut så bestämmer de sig i alla fall för några kort. Men sen ska de ha korrespondanskort med. Två var med kuvert. Hedvig tror att nu ska de ska väl välja igen, men det gör de inte. Tack och lov! Och så är det äntligen hennes tur. Bokmärken, stönar Hedvig och föser undan tanternas kuddar. Ja, för De är kvar och står och dividerar, men så tar de på sig sina nätvantar och går. Du kan stå här och välja, säger expediten och placerar kartonger med bokmärken framför henne. Hedvig går noga igenom alla bokmärkskartongerna. Och Till slut står valet mellan blomsterkorgar och bebisar. Blomsterkorgarna har glitter och är underbara. Men bebisarna är så söta när de ligger på skära och ljusblå filtar och sparkar med sina små fötter. Det blir bebisarna. Expediten delar kartan mitt i tur för en hel karta kostar 50 öre. Hedvig lämnar fram sin 25-öring. Så blir hon stående. Jo, säger hon, jag reser bort imorgon så tar hon sin påse och går.